Den 2. juni der afholder Roskilde Universitet et symposium med overskriften Barndom og familieliv i en radikaliseret modernitet. Og det gør vi med afsæt og udgangspunkt i Lasse Denzigs forskning inden for samme område. Lasse har været professor ved Roskilde Universitet ved psykologi i snart 20 år. Han kom til RUC fra en stilling som tysk professor og er uddannet faktisk oprindeligt fra Sverige og er egentlig også svensk, er uddannet i socialvidenskab, sociologi og politik og filosofi. På Roskilde Universitet har han virket inden for primært det socialpsykologiske felt, hvor han har været med til at grundlægge den uddannelse, vi har i psykologi i dag, og været med til at grundlægge og være leder for det forskningsprogram, som i dag hedder Hverdagsliv Socialpsykologi, men som oprindeligt hed Socialpsykologien i en radikaliseret modernitet. Og Lasse har faktisk vejledt størstedelen af de Ph.D.-studerende, som sidenhen er gået hen og blevet Ph.D.'er og fået deres grad for det her program. Og det, som symposiet kommer til at handle om, det er primært, som sagt, familieliv og barndom. Og grunden til den direkte årsag til, at vi har det, det er, at Lasse per 1. januar i år er overgået til professor emeritus. Og har vi Lasse her. Jeg tænkte, vi kunne snakke lidt om indholdet af det her symposium, vi skal have. Og det fokuserer jo på barndom og på familieliv. Og jeg tænkte at høre dig som udgangspunkt, hvorfor er det egentlig relevant og interessant at studere fra et socialpsykologisk perspektiv? När man som socialpsykolog vill pröva på att få fatt i vad det sker i samfundet, vad det är som beväger sig, så måste man ha någonting konkret att fästa sig vid. Och då fungerar barn och familj ofta som en slags indikatorer eller litmuspapirer på vad det är som är underveis i samfundet. Så därför att studera dem, det har inte varit i någon slags speciell intresse för barn eller familj som sådana i verkligheten. Det har ju naturligtvis utvecklat efterhand. Men det var för att jag ville ha en väg in till samfundet som kan fortæller mig om de mer subtila tendenserna, det som ekonomer och andra inte riktigt observerar, men som på många vis ändrar grundlaget för hur samfundet fungerar. Du har også i dit virke interesseret dig for forhold omkring identitet, omkring kollektive identiteter, omkring migration og integrationsspørgsmål. Er det samme grund til at interessere sig for det? Ja, det är det faktiskt. Och faktiskt i bägge delar, från min synpunkt sett, studerat under samma ramme. Det här symposium ska ju handla om radikaliserad modernitet. Och den radikaliserade moderniteten, det är ett begrepp jag bruker för att adskilja mig från det där med postmodernism och postmodernitet. Det är alltså i verkligheten, som jag ser det, samma slags grundläggande mekanismer som drev fram moderniteten som vi känner den, som fortsätter men gör det så att säga med extra styrka så att vi nu kan tala om en ännu mer radikaliserad modernitet. Och där inträffar ju då i den processen nya fenomener som för exempel migrationen. Den stora migrationen, mötet mellan folk från olika kulturer blir mer intensivt. Och därför har det varit ett upplagt intresse för mig att se på hur hanteras det i samfundet, hur hanteras det av de människor som själva är part i detta. Och därför så kan jag se att de här två grenarna, bägge två grenar på samma träd så att säga, ett intresse för hur den här samfundsmässiga utvecklingen, radikaliseringen och moderniteten virkar på människor, och inte bara på människor utan framförallt på relationer mellan människor. Socialpsykologin som fält har ju själva relationerna, förhållandet mellan individ och fällskap, mellan individ och samfund. Alltså inte individen som sådan, det är en del av psykologin som ser på det. Och sociologin och statsvetenskap kan se på samfundet. Men det som är intressant socialpsykologiskt, det är liksom slashen, mötet mellan dessa två ting. Och då är de här två empiriska områdena, barndom och familj och etnicitet, migration och konflikter i samband med det, särskilt intressanta liksom fokuspunkter.
Du har jo også altid insisteret på, og altså i mange af dine analyser, i mange af dine arbejder, insisterer du også på at inddrage velfærdsstaten som noget, der indgår aktivt i det felt, når du analyserer for eksempel identiteter og individers orientering. Hvorfor er det lige præcis blevet velfærdsstaten, der har været særlig interessant for dig? Ja, för att vi lever i en välfärdsstat och för att välfärdsstaten som vi känner den är en mycket stark aktör. Alltså vi har ju en stark statsmakt i de skandinaviska länderna. Vi har starka och genomgripande interventioner i mänskligt liv via statsapparaten. Och därför är det en definierande del av den sociala kontext. Och det socialpsykologiska perspektiv, det innebär ju att man kan inte se någonting så att säga an sich, utan man är nödd att hela tiden för att förstå vad det sker och vad det betyder för dem som är involverade, så måste man hela tiden involvera kontexten och lägga de fenomen man ser i relation till den kontext de uppträder i. Och då är välfärdsstaten i de här to sammanhang som vi talar om en väldigt stark aktør og en særlig vigtig kontekst. Men man snakker jo også nu om, at det har man måske gjort i lang tid, velfærdsstaten er i krise. Der er nogen, der siger, at velfærdsstaten forandrer sig og bliver til konkurrencestaten. Man snakker også om, at familien er i krise. Ja. Er du enig i den dialog? Naturligtvis. Allting är alltid i krise. Världen är ju hela tiden i beveglighet. Va? Det finns inga tillstånd som är fixerade. Allting förändras. Så vi lever ju i en epok som den radikaliserade modernitet i sig själv innebär, med hurtiga och genomgripande förändringar. Och det kan också upplevas som möjligheter och som förändringar och som kriser. Alltså det är ett uttryck för samma sak. Det är en konstant kris, en kronisk kris som människor har att hantera. Krisen kan spela ut på olika vis och det är vår uppgift att förstå det. Och med vår så menar du socialpsykologins? Ja, alltså vetenskapen, samfundsvetenskapen helt men socialpsykologin men jag är speciellt ägnad till detta, för socialpsykologins fokus är som sagt det som är det viktigaste för människor ofta, nämligen andra människor, relationer mellan människor, antingen de är individer, alltså inom familjen, föräldrar och barn och äktenskap eller par till hinanden, och individer i förhållande till de grupper, om det nu är så etniska, nationella, kulturella eller andra grupper som man hör till. Så det är liksom därför socialpsykologin är, synes jag, världens mest spännande och intressanta vetenskap. Det glæder vi os til at snakke mere om, og det kommer vi til at gøre den 2. juni på Roskilde Universitet fra kl. 9 til kl. 16, hvor vi udover Lasse har inviteret en række oplægsholdere, og vi vil også gerne invitere alle jer, som kigger med her, til at komme og være med til at diskutere verdens mest spændende fag, socialpsykologi.